Idag ska du få lära dig en kreativ metod som gör att du kommer kunna skriva den svåra andra akten. Bouncing Ball kallas den för. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt i den här serien. Och vill du komma åt alla avsnitt så finns det en länk här längst ner i fältet. Men nu, The Bouncing Ball. Om du tänker dig din roman som tre akter, den första akten, och den sista akten och den andra akten, då är det den andra akten som utgör nästan hela berättelsen. Den brukar kallas för den svåra andra akten. Här finns det ju en rad teorier om hur du ska tänka för att ta din roman vidare, för att ta din protagonist genom hinder och fram till ett slut. Men du vill väl inte bli en expert på teorier? Du vill väl bli romanförfattare? Ja, då ska jag visa dig en teori som är mycket mer kreativ än de flesta andra. Den här påkommer av Jessica Brody och finns publicerad i Save the Cat Writes a Novel. och I den boken så pratar Jessica Brody då om The Bouncing Ball som är en upp och nedgående rörelse. Ja, alltså, Den andra akten består helt enkelt av den här rörelsen. Och Vad, är, vad betyder det då, att, den, att rörelsen går upp och ner? Ja, det är The Bouncing Ball helt enkelt. Och det betyder att du behöver inte se din andra akt som en rad händelser som du stolpar upp här och där eller som en enda lång kurva som känns omöjlig att lösa. Du kan se den som en rad sekvenser istället på vägen framåt. The Bouncing Ball innebär att du ska ge din protagonist hopp om medgång, löften om att det kan bli bättre, locka med saker och ting men samtidigt som protagonisten får de här löftena om medgång så finns det i den här händelsen, i den här sekvensen så finns det en slags inbäddad motgång också. Men den här motgången tar samtidigt berättelsen vidare. Det här låter väldigt komplicerat så jag tror att det är bra att jag tar ett exempel. Låt oss säga att protagonisten är felaktigt anklagad för dataintrång. Det är vad den första akten består av. Då skulle den andra akten kunna se ut så här. Protagonisten gömmer sig hos en släkting. Släktingens partner förråder protagonisten. Släktingen ger protagonisten mat och pengar. Protagonisten flyr i avloppssystemet, hittar en sovplats. En hund bor där. Protagonisten gillar hundar, men blir biten av den. Protagonisten flyr, men hunden kommer efter och blir en följeslagare. Det är bra på att spåra mat och övergivna lokaler. Protagonisten hittar en läkare som hjälper. Läkaren känner igen protagonisten och kommer med vissa råd. Läkaren dödar hunden, hävdar att den var rabiessmittad. Protagonisten drar, osäker på läkarens personlighet. Protagonisten gör inbrott, tar kläder, mat, vilar upp sig, läser en gammal artikel om sig själv och ser sammanhang och inser vem som kan ligga bakom dataintrånget. Protagonisten lånar en dator. Datorn filmar protagonisten. Protagonisten måste fly. Och så vidare. Som ni ser här, är varje löfte, varje hopp, varje slags eh, liten strimma av medgång har också någon slags motstånd inbäddat i sig. Läkaren hjälper, hunden hjälper, avloppssystemet hjälper, datorn hjälper men samtidigt finns ett hot, det finns no någon form av motgång inbäddat i det här. Men det är en motgång som tar berättelsen vidare. Nu tror jag att du ska få göra en övning för att själv prova på det här. Protagonisten känner sig ensam. Hon bestämmer sig för att gå ut på krogen. En gammal klasskompis kommer fram och frågar om de ska byta telefonnummer. Protagonisten säger ja. Bestämmer protagonistens beslut hjälper henne ur hennes ensamhet, men samtidigt förvärrar situationen. Där fick du pröva på att jobba med en Bouncing Ball. Det blir ju en annan sak naturligtvis när du ska jobba med en roman. Då måste du jobba med flera bouncing balls. Men vad gör den här teorin? Jo, den hjälper dig att se den andra akten som en serie av sekvenser som leder framåt snarare än en lång väg. Hoppas du fick med dig någonting och lycka till med romanen.